Ja, har du några bra knep på vad jag ska tänka på nu då när vi åker in på den här skogsvägen sen? För den är väl ganska blöt antar jag, va? Ja, vi ska sätta bilen i skogsläge i alla fall till att börja med. Ja, så det finns ett skogsläge? Ja, så han blir högre. Ja, ja, det är klart. Han har inte slagit in. Nej. Herregud, vilken väg! Känner redan svettpärlorna rinna ner över min näsa.